allihopa, jag heter Marcia Eliasson och välkomna till min föreläsning. Jag tänkte börja med att tacka arrangörerna på Polyglot Conference för att ni bjöd in mig det här året för att bidra med min erfarenhet. Jag tyckte att det var väldigt omtänksamt av er att skapa en kategori för att inkludera de som har en speciell hälsosituation. Väldigt, väldigt bra. Tack så mycket. Jag pratar lite om mig nu, så jag är född i Brasilien. Jag har bott i Sverige i 11 år nu. Jag talar 5 språk och håller på att utveckla det sjätte. Så portugisiska är mitt modersmål. Engelska har jag lärt mig sedan jag var barn. Men svenska blev naturligtvis mitt andra språk eftersom jag bor i Sverige. Jag talar även spanska och franska och håller på att utveckla italienska just nu. Jag har arbetat inom företagsekonomi i 26 år. Jag har även jobbat som tolk från svenska till portugisiska och spanska. Sen 2012 har pausat några år på grund av cancern, men har börjat igen det här året. Just nu så är jag i ett karriärbyte faktiskt. Jag hade en fast anställning när jag blev sjuk, men arbetsgivaren sa upp mig olagligt när de fick veta att jag hade cancer. Så det här var ett till stressfaktor för mig som pågick under hela min behandling och efter. Så när allt detta tog slut så bestämde jag mig för att byta yrkesområde. Så jag jobbar fortfarande inom ekonomi som redovisningskonsult, men har även börjat som språkcoach och språklärare. Så kort sagt, det jag gjort var att jag tagit min erfarenhet som manager och coach från affärsvärlden. Har lagt ihop min erfarenhet inom språkinlärning, både som elev och självlärande. Plus kunskaper om neurovetenskap som jag fick under min cancerbehandling. Vi kommer att prata lite mer om detta lite senare i föreläsningen. Så jag la ihop allt detta och skapade ett system för att hjälpa mina kunder att nå sina mål vad det gäller att lära sig nya språk. Och därför heter tema på den här föreläsningen Chemo Brain, språkinlärning trots cancer. Varför valde jag att prata om detta? Att få en cancerdiagnos är en väldigt traumatisk upplevelse. Trots att cancerbehandlingen är väldigt avancerad nu för tiden och särskilt behandling för bröstcancer där 80% av de drabbade kvinnorna överlever, men det är fortfarande traumatiskt. Så både trauman och behandlingen kan starkt påverka den kognitiva delen av våra hjärnor. Så i mitt fall till exempel, jag älskar språk som alla er som är här idag. Och det var en period där jag trodde att jag inte skulle kunna utveckla mina språkkunskaper på grund av min sjukdom. Så det var väldigt frustrerande. Men jag har hittat mitt eget sätt att göra det. Och därför vill jag dela med mig av det jag gjorde. För att kunna fortsätta utveckla mina språkkunskaper. Trots att jag kämpade mot en aggressiv bröstcancer och en tuff behandling. Så jag hoppas att kunna hjälpa och bidra på något sätt. Sen när jag läste om Chemo Brain så har jag fått reda på att det finns andra stressrelaterade tillstånd som kan orsaka liknande symptom som Chemo Brain. Så egentligen, det är inte bara de som har gått igenom cancer eller cancerbehandling som kan dra nytta av det jag kommer att prata om idag. Så alla som har problem med koncentration, kämpar emot trötthet eller andra stressrelaterade symptom. Du kanske är en elev eller språkälskare som lever med en begränsad sjukdom. Eller du kanske är en språklärare eller språkcoach som har elever eller coaches med inlärningssvårigheter eller som är omotiverade. Jag tror faktiskt att alla som är här idag kan dra nytta av det vi kommer att gå igenom. Så om ni lägger till i kommentarsfältet eller postar i era sociala medier åtminstone ett tips eller en lärdom
Så om ni tar med er härifrån så har jag nått mitt mål. Vad kommer vi att se idag eller lära oss idag? Jag kommer att prata väldigt snabbt om vad som händer i olika faser av behandlingen. Tanken är inte att fördjupa mig i själva cancern utan om lärdomarna som vi kan tillämpa i våra liv och i språkinlärning. Vi kommer att se vad Chemobrain är för något. Chemobrain och språkinlärning där jag kommer att visa min egen väg för att fortsätta utveckla mina språk. Jag kommer att poängtera praktiska tips hela tiden under presentationen och dessa tips gäller även om man inte har någon sjukdom. Hur jag hanterade och fortfarande hanterar utmattning som kom som en följd av cancerprocessen. Vi kommer att prata om en metod för att lära sig vad som helst. Och sen hur man håller kärleken till språk vid liv. Nu kör vi! Cancerdiagnos. Vad händer nu? Jag fick min diagnos i oktober 2018. Jag har redan nämnt att det var en bröstcancer, trippelnegativ, vilket betyder att den inte reagerar på hormonbehandlingar. Jag hade 4 tumörer då. Och jag fick den där diagnosen en månad efter jag hade genomgått en total hysterektomi på grund av endometrios. Så min första reaktion var chock. Total chock. Det var som att marken hade öppnat sig och jag visste inte vart jag skulle ta vägen. Jag kände mig helt vilse och förvirrad. Jag kunde inte ens gråta under en tid för jag var i chocktillstånd. Sen tog jag tid för att reflektera och då började jag ifrågasätta mig själv. Vad har jag gjort för fel? Varför hände det just mig? Jag som alltid har ätit hälsosamt. Varför? Men tiden gick och själv så är jag en religiös person. Så den kvällen så vände jag mig min blick till himlen och bad. Jag bad om hjälp. Jag bad om kraft. Och jag bad om mod. Då började jag upptäcka att tankarna var lite mer organiserade efter den där meditativa bönen kan man säga. Och jag kände att jag kunde ha en viss kontroll över min situation. Att det fanns saker som jag faktiskt kunde göra. Så här har jag min första tips eller lärdom till er. Alla de här reaktionerna som jag nämnde, chock, trauma, ifrågasättande, allt de här, de är normala. Men bestäm dig att kämpa från början. Så när jag fick den där insikten, det var då jag märkte en förändring i mitt tänkesätt eller mindset. Så när man pratar om mindset så pratar man om inställning, det du tror på eller dina förutfattade meningar. Och lägg märke till bokstaven M, för den kommer att upprepas under hela föreläsningen och ni kommer att förstå varför sen. Så nu istället för att fastna i den där negativa spiralen, tankespiralen med ifrågasättande så då bestämde jag att lägga allt min energi på vad jag kunde göra för att förbättra min situation istället. Så det var som ett överlevnadsmindset som vi ser här. Överlevnadsmindset. Så jag sa till mig själv, jag ska överleva. Men inte bara överleva, jag ville gå igenom detta på ett sunt, positivt sätt. Utan att bli helt deprimerad eller uppslukad av processen. Och en sak som jag tänkte på var till exempel hur jag kunde utnyttja den tiden
som jag skulle tillbringa hemma. Så här har vi lite mer tips eller lärdom. Gör det du kan. Försök att vara positiv så mycket du kan. Lev en dag i taget. Om du har någon slags andlighet, utöva det. Genom böner, meditation, sånger och så vidare. Nu kommer vi fram till avsnitten Chemobrain. Så vad är Chemobrain? Enkelt sagt så handlar det om en mental dimma. Där man tappar lite eller mycket, skulle jag säga. Sin mentala skärpa. Sina kognitiva förmågor. Allt blir väldigt långsamt. Så läkare och forskare, de kan kalla chemobrain för många saker. Till exempel de säger cancerrelaterad kognitiv förändring. Eller kognitiv försämring eller efter cellgiftsbehandling. Och när man pratar om kognitiv så handlar det om hur hjärnan fungerar. För att hjälpa en person att kommunicera, tänka, lära sig saker, lösa problem och komma ihåg. Så det är den kognitiva delen. Det här problemet, chemobrain, den där dimman, det kan uppstå både före, under och efter en cancerbehandling. Så det varierar från person till person. Det beror också på den typ av cancer man har, den cancerbehandlingen man fått, omständigheterna man har i sitt liv och så vidare. Så det varierar från person till person. Så det är inte garanterat att alla cancerpatienter kommer att uppleva chemobrain. Men vanligtvis upplever de flesta någon slags mental trötthet, mental dimma. Och hur länge den varar, det är också individuellt, kan man säga. Folk brukar säga att 3 av 4 personer med cancer säger att de inte är så mentalt skarpa. Vad är orsakerna till chemobrain? Chemobrain orsakas ofta av själva cancerbehandlingen, cellgifter, strålning eller andra mediciner som används under behandlingen. Men det finns andra problem som till exempel hormonförändringar, trötthet, sömnproblem eller stress som kan orsaka den här mentala dimman. Därför sa jag i början av den här föreläsningen att det inte bara är de som drabbades av cancer som kan få liknande symptom. Så om man är utsatt för mycket stress till exempel kan det påverka koncentrationsförmågan, sömn och till följd minnet. Därför är det så viktigt att vi tar hand om vår mentala och emotionella hälsa. Särskilt vi som tycker om att lära oss nya saker, lära oss nya språk. Det är så viktigt att vi tar hand om vår hjärna, om vår emotionella hälsa också. Så i mitt fall så är bara de sista 4 orsakerna här, de sista 4, som inte var aktuella för mig. De andra, jag har gått igenom allt det här. Jag hade gått igenom cytostatika, strålning, operation, förutom själva trauman, tröttheten och så vidare. Och därför fick jag den där chemobrain. Vilka symptom kan man få när man har chemobrain? Så här kan vi se direkt att de kognitiva delarna blir påverkade när man drabbas av chemobrain. Man tappar koncentrationsförmågan. Man har problem med att göra flera saker samtidigt. Man har svårt att slutföra rutinuppgifter. Också att lära sig nya saker. Minnet försvagas. Det är svårt att komma ihåg saker. Vanliga ord till exempel, det är svårt att komma ihåg. Man får problem med verbalt minne. Det betyder att man kanske inte kommer ihåg ett samtal. Visuellt minne drabbas också, så man har svårt att komma ihåg någon bild eller ordlista. Så särskilt de här 5 sista, det kan vara väldigt frustrerande för oss som gillar att lära oss språk.
Att inte komma ihåg saker, det är värst. Så själv fick jag allt det här. Det var såklart värst under själva cancerbehandlingen. Men problemet sträckte sig under en lång period efter. Vi kommer att prata lite mer om detta senare i föreläsningen. Så det jag kan säga nu är att jag fortfarande kämpar mot det. Så jag var tvungen att hitta ett sätt att leva med det. Ingen dag är lik en annan. Vissa dagar går det jättebra och vissa dagar sådär. Men som sagt så fortsätter jag att göra det bästa jag kan för att leva ett normalt liv, kan man säga. Hur behandlar man chemobrain? Jag har skrivit här de vanligaste behandlingarna för chemobrain. Kognitiv rehabilitering eller terapi. Avslappningstekniker som andningsövningar, mindfulness och så vidare. Hjärnövningar genom att lära sig nya saker, ett nytt språk till exempel. Anpassning av livsstilen, man får försöka motionera lite. Det finns en viss mängd träning som är hälsosamt i det här tillståndet, så man får prata med sin läkare. Man får försöka äta hälsosamt och försöka vara organiserad. Det är inte så lätt att organisera saker när man är trött i huvudet, men en viss organisation underlättar vårt liv. Jag kommer att prata lite mer om behandling lite längre fram när jag pratar om utmattning. Här ser ni några bilder på mig under andra faser av behandlingar. Tyvärr så var jag inte så regelbunden med mina fysiska aktiviteter. Och jag tror det har bidragit till en försämring i min kognitiva förmåga. Men förutom det så har jag försökt göra det bästa jag kunde med min kost till exempel. Och fortsatte också att aktivera min hjärna genom språk. Så jag har redan sagt att jag fick hitta ett sätt att leva med mitt hälsotillstånd. Och också att jag ville fortsätta att lära mig och utveckla de språk jag redan kunde. Så hur gjorde jag? Det är det vi kommer att prata om nu. Att lära sig språk trots en chemobrain. Mitt sätt att göra. Den här bilden, den markerar en höjdpunkt för mig. Jag hade haft sjukgymnastik den dagen. Och när jag var på väg ut från sjukhuset så hörde jag en kvinna som pratade franska i telefon. Jag förstod allt hon sa och det väckte massa känslor inom mig. Jag gick tillbaka och det visade sig att hon hade väntat länge på en taxi som aldrig kom. Och hon kunde inte prata svenska. Så jag hjälpte henne med taxin och sen pratade vi lite mer om andra saker, andra ämnen. Jag fick veta bland annat att hon var från Kongo och så vidare. Och på slutet så gav hon mig sitt telefonnummer så att vi kunde hålla kontakt. Och jag blev så glad när jag fattade att jag både hade kunnat förstå och kommunicera på franska. Och ni kan se min glädje på bilden. Och då förstod jag att det inte var kört, att jag faktiskt kunde fortsätta att jobba med språk trots att jag var under behandling. Då bestämde jag mig för att börja jobba på min franska igen. Så nu kom mitt mindset in i bilden igen. Mitt i en cancerbehandling och jag bestämmer mig för att satsa på att utveckla min franska och underhålla de andra språk som jag redan talade. Och jag kommer ihåg att jag hade nämnt till min läkare att jag ville plugga till mitt körkort. Och hon sa något så här. Ja, det är ganska ambitiöst. Det är bra att försöka läsa någonting, men vanligtvis så funkar det inte för någon som har chemobrain. Och det var första gången jag hörde det där uttrycket, chemobrain. Så med tanke på det hon sa, då behövde jag ett starkt tillväxt mindset. Då tänkte jag vill, jag kan och jag ska. Men
bara ha ett positivt mindset räckte inte. Jag behövde också ett eller flera motiv för att göra detta. Med tanke på all trötthet, förvirring, så fatig. Så då tänkte jag, jag vill vara positiv, men hur ska jag göra det och hur tar jag mig fram? Och nu kommer jag att dela med mig av det som motiverade mig. Motivation. Vad är motivation? Motivation är din drivkraft, ditt syfte, ditt mål, den energi du lägger på saken. Och i mitt fall så hade jag både inre och yttre faktorer. Mina inre faktorer. Först och främst så vill jag fortsätta att lära mig saker och särskilt språk som vi pratar om nu. Jag ville hålla kärleken till språk vid liv. Och ville jag bevisa för mig själv att det var möjligt. Som yttre faktorer kan jag nämna att till exempel jag och min man vi brukar åka till Paris en gång per år. Men just det året, 2018, så skulle vi åka till ett evenemang i Paris i november. Och jag blev sjuk i oktober, en månad innan. Men då tittade vi på behandlingskalender och vi hittade en lucka där. En paus mellan behandlingen och operationen som skulle ske mars 2019. Då bestämde vi oss för att åka i mars om min hälsa tillät det. En annan yttre faktor var en resa till USA. Vi hade också fått inbjudan för att åka till ett evenemang i USA i juli 2019. Min strålbehandling skulle avslutas i juni. Och så vi visste inte heller om det skulle fungera och resa. Men bara möjligheten att kunna åka till USA gav mig kicken att hålla mig frisk och fortsätta underhålla min engelska för att kommunicera med folk där, of course. Förutom de där resorna så har jag många vänner som talar andra språk. Och jag ville självklart fortsätta ha en bra kommunikation med dem. Med dem på deras språk. Och sen tänkte jag också så här. Om jag lyckas så kanske jag kan inspirera andra att göra något liknande. Och det är det jag gör nu. Så vilka tips eller lärdomar kan vi dra hittills? Vad det gäller mindset. Fortsätt framåt. Det är bättre att göra lite än att inte göra någonting. Och fira de små framstegen. Stressa dig inte. Och vad det gäller din motivation. Sätt ett rimligt mål som kommer att hjälpa dig att kämpa mot målet trots utmaningar. Den rätta motivationen kommer att pumpa din hjärna med friska ämnen som dopamin och serotonin. Och nu ska vi se hur det gick med mina mål. Så som ni kan se så gjorde vi båda resorna. Körkortet tog jag inte, tyvärr. Men det var inte min prioritet. Jag hade redan för mycket huvudet och jag ville inte lägga min energi på det. För jag behövde inte körkort när jag var sjuk. Men det som var viktigt för mig och som jag hade bestämt mig för, så det blev av i alla fall. Så här till vänster så ser ni att vi är framför Eiffeltornet i mars 2019. Och sen till höger så är vi vid Brooklyn Bridge i New York i juli 2019. Och här bär jag en peruk. Inte nu. På nästa bild kommer vi att se hur jag organiserade mina studier. Så här kommer vi prata lite om metoder. Så det här är det jag kände jag kunde göra på grund av min hälsosituation. Allt som gällde videor, det var med undertext. På grund av min nedsatta koncentrationsförmåga. Om det inte fanns text där så kunde jag inte koncentrera mig.
Jag tittade kanske några minuter och sen började jag tänka på någonting annat. Och som sagt, franska var det språk som behövde utvecklas mest, medan de andra bara behövde hållas levande. Så jag tittade på YouTube-videor med undertexter som sagt, och det var bara några kanaler som jag tyckte om. Jag hade en VPN-service där jag tittade på fransk TV också med undertexter. Ännu en gång, bara de program som jag tyckte om. Jag tvingade mig inte att titta på vad som helst bara för att lära mig språket. Det var väldigt viktigt att jag var intresserad av ämnet. För jag hade inte så mycket energi. Så jag kunde inte lägga energi på vad som helst. Så jag var selektiv kan man säga. Jag tittade bara på det som intresserade mig. Vad det gäller min läsning. Det var mestadels på portugisiska, mitt modersmål. Så det var inte så ansträngande. Jag läser bara lite på andra språk. För jag brukade snabbt bli trött av läsning. Grammatik. Jag skaffade en app för fransk grammatik. De hade korta lektioner med övningar, vilket var bra för mig. Det tog bara några minuter för att gå igenom en lektion. Den största utmaningen var att komma ihåg det jag läste eller studerade. Och därför hade jag många anteckningsböcker. Jättemånga. Jag hade också pennor i olika färger. Här kan ni se. Till och med idag så använder jag massa pennor i olika färger. Och det var väldigt frustrerande att inte komma ihåg. Jag blev mycket ledsen ibland faktiskt. Men jag bestämde mig för att fortsätta bara. Det var så jag tänkte. Det här är min situation och jag gör det bästa jag kan. Så jag fortsatte trots tröttheten och nedstämdhet ibland. För mitt lyssnande, förutom videorna som jag redan nämnt, så lyssnade jag mycket på musik på olika språk. Jag ansträngde mig inte mer än detta. Att lyssna på musik var avkopplande och också stimulerade hjärnan på ett naturligt sätt. Mitt skrivande. Jag skrev en digital tacksamhetsdagbok på svenska. Så där la jag till bilder eller sms som jag hade fått från vännerna. Eller något andra härliga minnen från dagen som jag var tacksam för. Så det hjälpte mig att hålla en positiv inställning samt språket vid liv. Och för att öva muntligt så träffade jag och talade med vänner som har olika modersmål. Och här har ni ett M för människor. Ett till M för människor. Så även på svenska så börjar det med M. Så, tips! Hitta en metod som passar dig och ditt hälsotillstånd. Be om hjälp för att skapa en enkel studieplan. Det är väldigt svårt för cancerpatienter eller de som har problem med koncentrationsförmåga eller trötthet att strukturera saker och ting. Och det kan vara jättefrustrerande. Så be en släkting eller en vän om hjälp att skapa en studierutin om det är det du vill. Och glöm inte att ha kul. Att inte pressa dig för hårt. Och här ser ni bilder på några vänner. Egentligen så har jag tusentals bilder, men jag valde bara några bilder med vänner från olika länder som talar olika språk. De här bilderna togs naturligtvis i olika faser av behandlingen. Så ni kan se att det var viktigt för mig att hålla kontakt med mina vänner. Om vi börjar från vänster, så här finns en väninna från Peru och en annan från Mozambique. Båda bor i Sverige, men just den situationen så växlade jag mellan portugisiska och spanska. Till höger så är en väninna från Sverige som följde med till sjukhuset. Längst ner till vänster så finns det två väninnor från Martinique som bor i Paris. Vi bodde hos dem i mars under resan till Paris. Och längst ner till höger det är en vän från Colombia som bor i Norge. Och han var hos oss under en hel.
Tips igen! Så fortsätt att hålla kontakt med dina vänner om din hälsosituation tillåter det. Speciellt de vännerna som talar samma språk som du redan talar. Detta gör att din hjärna kan fortsätta att arbeta med dessa språk på ett givande sätt. Kemobrain och utmattning. Några månader efter avslutad behandling så var min trötthet kvar. Jag hade fortfarande koncentrationssvårigheter och då började jag bli lite nedstämd. Min mindset räckte inte då. För jag trodde att symptomen skulle försvinna efter behandlingen. Men det gjorde det inte. Så jag kontaktade min läkare som skickade mig till en specialist. Och jag blev diagnostiserad med utmattningssyndrom. Efter det så började jag med en kognitiv rehabilitering på en klinik under 4 månader. Och förutom det så hade jag sjukgymnastik och avslappningstekniker som andningsövningar, mindfulness och så vidare. Men innan den här rehabiliteringen på 4 månader så skickade de mig till en annan klinik där jag fick min cancerrehabilitering först. Och det rehabiliteringsprogrammet hade mycket fokus på fysisk aktivitet och livsstil. Och vi hade individuella och gruppsamtal med en psykolog, också träff med en arbetsterapeut och en dietist. Så här kan ni se några bilder på den första rehabiliteringen i september 2019 i Falköping i Sverige. Och på det rehabiliteringsprogrammet, förutom fysiska aktiviteter, så deltog jag på några föreläsningar om hur hjärnan fungerar. Och där fick jag höra talas om en svensk läkare som heter Anders Hansen. Och han har forskat mycket om neurovetenskap. Och han hade skrivit bland annat en bok som heter Hjärnstark. Hur motion och träning stärker din hjärna. Så jag lyssnade på hans sommarprogram på radio och jag tittade på hans serie på tv som handlar om hjärnan. Och det var en vändpunkt för mig. För då fick jag mer konkreta verktyg att arbeta med. Jag fick reda på var och hur jag skulle fortsätta. Jag menar inte att jag blev botad från min utmattning. Men att från och med den punkten så var jag bättre rustad för att påverka min situation. Anders Hansen, han pratar mycket om vikten av fysisk aktivitet för att hålla hjärnan frisk. Och jag kommer ihåg att jag mådde faktiskt mycket bättre under rehabiliteringen där på kliniken eftersom jag motionerade mycket både på gymmet och i bassängen. Och det var då jag insåg att jag kanske inte skulle ha varit så utmattad om jag hade haft en bättre träningsrutin. Men det hjälpte inte att tänka på det som redan hänt. Det gällde bara att börja träna igen. Och det var det jag gjorde. Sen på min andra rehabilitering, utmattningsrehabilitering alltså, där jag gjorde kognitiv beteendeterapi, så fick jag mer förståelse om hur jag kunde påverka min hjärna genom mina tankar, känslor och beteende. Det var också superviktigt för mitt välmående. Och nu använder jag all denna kunskap för att hjälpa andra att lära sig språk. Så det jag tog med mig från båda rehabiliteringsprogrammen. Gör saker som ger dig glädje. Glöm perfektionism. Ingen är perfekt. Och det kommer bara att stressa dig. Be om hjälp och acceptera hjälpen. Vi är tyvärr dåliga på det. Vi skäms och vi vill klara allt själva. Vi vill bevisa till andra att vi kan. Men nej, be om hjälp och acceptera hjälpen. Lär känna och respektera dina gränser. Och motionera mera. På tal om det, om jag skulle nämna en sak som jag ångrar, så vore det som jag sa nyligen, att jag inte hade en bra träningsrutin.
För fysisk aktivitet kan förbättra hjärnans funktion och minnet. Efter min första rehabilitering så fortsatte jag egentligen efter första och andra rehabiliteringen så fortsatte jag läsa om hjärnan, neurovetenskap och hur man lär sig på ett smart sätt. Och någon dag så var jag på Instagram och en kompis hade delat en kurs som hon höll på att göra med någon som heter Jim Kwik. Så jag började följa honom, jag läste hans artiklar, jag började lyssna på hans podcast om just hjärnan. Så han själv fick en hjärnskada när han var barn. Och det är en av orsakerna till att han intresserade sig för hjärnan. Så han lanserade en bok. Bok heter Limitless. Upgrade your brain, learn anything faster and unlock your exceptional life. Jag vill bara tydliggöra att det här är ingen reklam. Jag fick tag på det via Instagram för en kompis hade delat med sig av. Och eftersom jag hade stor nytta av informationen så vill jag dela med mig av den. Och jag hoppas att ni också kommer att göra det. Okej, så jag köpte boken. Jag köpte boken, jag deltog i hans bokklubb också. Och i boken finns den här modellen som heter Limitless. Precis som boken. Och tanken är att kunna lära sig vad som helst med hjälp av modellen. Och det var väldigt logiskt för mig med tanke på allt som jag redan var van att göra. Jobba med mindset, metoder, motivation och så vidare. Så ni kan läsa mer om Jim Kwik, boken och metoden på hans hemsida. Men jag tänkte bara poängtera att enligt hans modell så är det viktigt att ha en kombination av alla M för att få framgång. Och det har jag upplevt själv. För det hjälper inte mycket att ha ett positivt mindset till exempel. Men att ha en dålig metod. Så du kommer inte långt. Och du kan lätt tappa motivationen. Så eftersom jag gillar att anpassa saker för att fungera för mig. Så la jag till ett M i modellen. M för människor. M för mankind. För att göra det tydligt att man lär sig bättre när man inkluderar andra människor i processen. När man vet att man kommer att förmedla det man håller på att lära sig så skapar hjärnan en struktur så tillåter att man lätt kommer ihåg det man lärt sig. För man kommer att behöva den här informationen för att hjälpa någon. Eller till exempel göra en presentation på jobbet. Eller kommunicera under en resa. Lära andra och så vidare. Så inkludera alltid människor i ditt inlärningssystem. Så kommer du garanterat att lyckas. Lite mer tips. Så din hjärna är den mest avancerade språkinlärningsmaskinen i världen. Lär dig aktivera din hjärna på ett rätt och smart sätt. Nu närmar vi oss slutet av den här föreläsningen och vad har vi lärt oss idag? Så vi har tittat lite på vad Chemobrain är. Så Chemobrain är en mental dimma där man tappar sin mentala skärpa, sina kognitiva förmågor. Det kan uppstå både före, under och efter en cancerbehandling. Chemobrain orsakas ofta av själva cancerbehandling, men det finns andra faktorer som skadlig stress till exempel som kan orsaka den här mentala dimman. Och de vanligaste symptomen är ett försvagat minne, man tappar sin koncentrationsförmåga, man får problem att lära sig nya saker, att komma ihåg vanliga ord och får också problem med verbalt och visuellt minne. Hur fortsätter man att lära sig trots Chemobrain? Vi kan använda en kombination av 4M för att aktivera hjärnan på rätt sätt. Första M är mindset eller tankesätt. Var positiv, titta framåt. Motivation, ha ett tydligt och rimligt mål. Metoder, välj en metod som passar dig och ditt hälsotillstånd. Glöm inte att ha kul, det är jätteviktigt. Inkludera musik
och fysiska aktiviteter i din metod. Musik aktiverar olika områden i din hjärna samtidigt, medan fysisk aktivitet förbättrar ditt humör och ditt minne. Och människor omger dig med dem du älskar. Och här har vi fler lärdomar som vi kan ta hem. Gör det du kan, var inte för hård mot dig själv, fortsätt framåt, att göra lite bättre än ingenting. Fira de små framstegen, lev en dag i taget, glöm perfektionism, be om hjälp och acceptera det. Programmera om din hjärna genom dina tankar, känslor och beteende. Anpassa din livsstil, satsa på fysiska aktiviteter, fortsätt att lära dig nya saker. Försök att äta hälsosamt så mycket som möjligt. Stressa dig inte, för stress är skadligt för din hjärna. Andlighet kommer att lugna din hjärna och ditt hjärta. Om jag kan, så kan du också. Tack så jättemycket för att ni lyssnat på mig. Jag hoppas att ni har fått lite idéer som ni kan tillämpa själva eller hjälpa andra. Glöm inte att dela med er av det ni har fått nytta av idag. Ni hittar mig på sociala medier. Skicka era frågor så svarar jag gärna på dem. Och vi hörs. Hej då. Tack så mycket.